De här snygga halloumi och avokadotacosen har jag gjort på mindre än 15 minuter. Finns det någonting godare än tacos? Hos oss käkar vi i alla fall tacos minst en gång i veckan. Och ungarna gillar det, jag gillar det, min sambo gillar det. Men vi gillar ju att variera våra tacos. Och idag ska jag visa er hur man gör riktigt schyssta, härliga avokado och halloumi tacos på mindre än 15 minuter. Vi kör igång direkt. Vi ska göra picklad rödkål. Det är syrligt och det är sött och det är gott. Så här har jag strimlat lite rödkål. Lägger jag i en bunke. Och sen häller jag på 1, 2, 3 lag. Sen tar jag mina händer. Som är tvättade, jag lovar. Och sen kramar jag in lagen i rödkålen. Och det gör ju att dels mjuknar det något och dels får man in smaken i rödkålen mycket snabbare. Det här ställer jag i kylen, sen går jag på nästa grej. Vi ska göra en snabb och god salsa. Avokado. Och nu kan man antingen grovhacka den på skärbrädan eller så tar man bara en sked. Och sen bryter man den i mindre bitar. Inte för smått. Så ungefär så här ser det ut. Vi lägger in lite hackad silverlök. Och jag har valt silverlök för att den är mildare än den vanliga gullöken. Jag har lite tärnad mango. Och sen ska jag ha i tärnad tomat. Jag tar bort kärnhuset. Så blir inte min salsa så vattnig. Jag delar tomaten i kvartar. Och sen drar jag med kniven så här bara. Kolla. Så fick vi bort kärnhuset. Och sen tar jag bara och tärnar tomaterna. Sådär. I bunken har jag nu alltså silverlök, avokado, mango och mina tärnade tomater. Och nu ska vi balansera smakerna. Och det gör vi med lime och salt. Så att här går vi ordentligt med syra. Det ska ju liksom dra nästan lite här när man smakar på det. Det är nästan som man får så här rysningar. Då är det perfekt smaksatt. Så att jag kör i en hel lime. Och ordentligt med salt. Sådär. Nu ser ni hur salsan börjar bli glansig och fin. Och det enda som är kvar nu, det är ju lite finhackad koriander. Den tar jag och rullar ihop till en liten boll. Och sen är det bara finhacka. Och just krukoriander man köper har ju så mjälla skälkar. Så de kan man ju liksom hacka med. Ska vi provsmaka. Syrlig. Krämig. Sötman från mangon. Vi är snart klara. Okej, mina vänner. Den picklade rödkålen är klar. Vår salsa är klar. Och nu ska vi bara ta och steka på lite halloumi. Och sen ska vi steka upp eller grilla våra tortillas så får de lite nytt liv och blir mycket, mycket härligare. Jag tar och skivar mina halloumi. Sådär någonting. Och ett tips här nu för att de inte ska koka i pannan, det är ju att lägga dem på bit papper och torka dem ordentligt innan de åker ner i stekpannan. Så jag lägger dem så här bara. Nu ska vi ha en riktigt varm panna för att steka halloumin. Och vi ska ha en panna för att grilla på våra tortillas. Ett tips när man ska köra tacos och just med de här mjuka tortillasen, det är ju att grilla dem i en het torr panna i 20-30 sekunder på varje sida. Och det som händer då är att de värms upp, vakna till liv och smakar mycket, mycket, mycket bättre. Och där är den klar. Kolla. Och så kör jag nästa. Och vi ska steka på våra halloumi. Pannan rykande het. Och så kör vi 30 sekunder på varje sida. Och glöm inte att torka dem innan. Så. Så. Jag trycker ner dem lite med fingrarna så här, så håller de sig kvar på pannan och får den här härliga färgen. Nu börjar det bli färdigt. Så där, halloumin är klar.
Tortillasen är klara och nu får vi vara snabba. Och då börjar vi med vår picklade rödkål. Lägger det lite så här. Sen kör vi då salsan. Avokado, silverlök, tomat, mango, koriander, lime och salt. På med våra halloumiskivor. Sådär. Garnerar med koriander och lite mer lime. Några droppar för att få fräschören ännu mer, göra syrligare och godare. Sådär. Så. Här har vi snyggingarna. Fyra härliga, trevliga tacos. Och nu kommer det bästa med mitt jobb. Syrligt. Krämigt. Fantastiskt god halloumismak. Bra sälta. Lite crunch. Och så är det koriander. De här tacosen går ju såklart att variera. Vill man inte ha halloumi så kan man ju steka lite kyckling. Eller steka en bit lax så har du helt plötsligt jättetrevliga fish tacos. Bli medlem precis som jag så får du tillgång till det här receptet och tusentals andra recept på viktväktarna.se.